Det är fredag den 18 juli. Och jag tog tillfället i akt och körde ut på morgon. Klockan 7:15 ungefär. Jag körde norrut på E6:an fram till Uddevalla. Trafiken var ganska livlig på E6:an. Jag fortsatte från Uddevalla norrut till Hällevadsholm. Och något förbi där. Och tog en mindre väg till höger. Så kom jag fram där vid Bullaren sjöarna. Och fortsatte där norrut emot Vassbotten. Och jag körde över gränsen alltså där, köpte lite bensin där just vid själva gränsen. 1,45 kostade för 93 ton. Ja, jag körde norr tills jag kom till vägskälet som vi tidigare haft som rastplats en gång, just då, ja. I Danten. Jag körde till höger där, mot Kornsjö. Fann en möjlig plats för övernattning, men klockan var bara ett, så jag vände tillbaka där. Jag körde tillbaka hit till korsningen. Och så körde jag åt andra hållet, till vänster alltså. Jag var och kollade den andra campingplatsen jag låg på. Vid V-stabbarna förra året. Och det var så likt, de hade bara ändrat på virket lite grann där. Och det var inte fullt så gemütligt nu som var då. Men annars var det plats. Sen körde jag tillbaka mot korsningen till. Och jag undersökte några små vägar på vägen dit. Och jag fastnade för en som jag såg. På ena sidan till vänster där. Jag körde upp en liten stig som var, ja, körbar med lite gräs i mitten, och den såg ju lite övergiven ut. Jag gick upp först och kollade att läget kunde duga som övernattning. Jag gick 100 meter in och det var då en liten gräsplätt. Jag körde hämta bilen, eller gick hämta bilen som hade ställt borta vid bäcken där. Jag körde fram till den här stigen och har nu ställt mig på plats, och jag har riggat upp den här bädden i bagaget. Jag har fällt ner ryggstödet och får se hur denna anordning fungerar i natt. Klockan är 4:55 och så småningom så ska jag väl några timmar någon mat. Vad det nu blir för någonting. Jag har tänkt att stanna ute på dagar. Eventuellt så köper jag mera imorgon om det skulle behövas. Ja, imorgon det är idag det. Och jag sitter här nu klockan 8:45 och klar att köra iväg. Det har varit alldeles utmärkt i natt. Det är faktiskt bättre än det tidigare sättet jag hade med bädden. Jag kunde ju rida mig till höger och vänster utan risk att glida av på något sätt. Jag hade en plan yta in under. Men inget behövde jag heller ha under huvudkudden. Kanske belysning borde förbättras något. Det blir inte läsljus tillräckligt som det nu är. Jag köpte lite bensin vid Vassbotten. Jag köpte för 20 kronor, men det blev inte så mycket av det, för det kostade 1,45 för liten här uppe. Det jag köpte i Göteborg, samma kvalitet, kostade 1,33. Sen tänkte jag nu, om jag måste köra in till Årjäng,
få några små saker. Jag märker att behållaren till köket är slut. Jag får köpa en ny som behållare där trots att jag har en hemma. Jag har dumt att jag inte tog med den. Lite tändstickor och eventuellt en bok ska jag också inhandla. Ja, det är kväll nu. Och idag har jag bara kört omkring 10 mil. Jag körde in till Dalslång i morse. Jag köpte lite mjölk, bröd, en halv tändstickor och två västenböcker i en kiosk. Jag köpte också en behållare till köket som sagt var. Den kostar 12 kronor här. I Göteborg köpte jag en andra för 9,50. Så det är olika priser. I alla fall, jag körde till Dalslånget som sagt var. Jag körde först på västra sidan om Lillången, men så tänkte jag köra den andra sidan istället upp, för där har jag inte kört förut. Och det gjorde jag. Han mycket vacker sträckning den där, med små sjöar. Och jag körde vidare då upp till höger och halvvägs upp till Lennartsfors, där jag nu har kört in ifrån sidan från vägen. Och här är skogsluft, furor runt omkring. En bit ifrån har jag sjön Lenes. Jag åt köttbullar, bönor till middag. Sen är mat för en förpackning. Jag var ganska lyckad. Sen tog jag då det inlagda päron efter. Imorgon tänkte jag köra hemåt. Jag kan det här nu, tycker jag. Jag ska väl vara hemma imorgon kväll, söndag. Ja, vi har ju då 29 juli. Det är tisdag. Och jag är inne på sista rundan, veckan på semestern. Vädret håller i sig. Det är synd att vara hemma i Göteborgsluften när man kan få sån här fin luft. Jag sitter i skogen med en udrucken kaffekopp och jag befinner mig 1 mil söder om Fritsla, söder om Borås alltså. Jag körde vid 11-tiden i morse, tänkte inte köra så långt första dagen, men ändå kört färdigt vid middagstiden ungefär. Det brukar bli annars full körsträcka ganska tidigt, 2-3, och det tycker jag är ganska onödigt. Det blir en lång eftermiddag på så vis. Jag är klar med rasten, tänker köra vidare österut. Jag har inte definitivt bestämt mig. Klockan är nu 2:10. Ja, klockan är 7:10 på kvällen. Och jag sitter i den nedgående solens strålar och tittar på kartan. Jag körde vidare efter kafferasten sydost.
Jag körde ju Fritzla och på småvägar Revesjö. Jag körde Holksljunga, Kid och Häxvik, Östra Frölunda i närheten där. Och jag körde österut bit till, till Sjötorp. Där körde jag över i en viadukt. Och tänker mig sedan till Gislaved. Nu har jag stannat cirka en halv mil ifrån Sjötofta på vänster sida. Jag körde upp en skogsväg till vänster. Och parkerade cirka 50 meter ifrån vägen. Jag har riggat upp det hela nu. Jag har fått lite mat i mig. Det var vitkålssoppa och frikadeller. Och jag tänkte titta på de diapositiv som har kommit i morse. Och det kan ju vara intressant att se på sådana där nu när man inget speciellt har för sig. Jag har kört ungefär 15 mil idag. Onsdagen den 30 juli. Det är återigen sol, en aning vind. I fjällen hörs ett flygplan som är uppe. Klockan är 9. Men en fågelsång hörs inte. Som tidigare i år. Jag var ute, då var det fullt igång med fåglarna så här dags. Det är även annorlunda nu så här på sin sommar kanske. Jag sov alldeles utmärkt i natt. Det är nästan bättre än jag ligger hemma i soffan. Och jag vet precis hur det ska vara. Det behövs inga underlägg av något slag. Utan bara att lägga ut. Med madrassen och sovsäcken och sovtäcket snett i det bakre utrymmet som blir. Som sagt, jag har tagit ett morgonmål och jag får väl köra in till Gisla, vill köpa ny mjölk. Jag tog med mig en liter i vår förmiddag. Och när jag sen på eftermiddagen skulle ta den här så var det bara vatten och surt. Så jag fick ju slänga bort det någonstans under en torva. Och det ska bli skönt med lite vanlig färsk mjölk igen. Sen får jag väl se vad jag sticker av. Jag får väl höra av mig efter kafferasten. Ja, jag körde ner emot Gislaved och där köpte jag väl inget speciellt. Jag tänkte bensin, men det får vara. Jag körde söderut på 26an till Vilstad och österut därifrån till Räftele. Jag var inne på 153. Jag körde den österut till Värnamo. Och där var jag av i värmen. Det var ganska varmt. Och köpte ett batteri till kameran. Ett litet kvicksilverbatteri. Även om det andra fungerar än så länge. Jag körde...
körde jag någonstans då. Jag körde 127 nordost upp till Nydala och Vista. Och jag tänkte på bensin där, men det var en Esso-tapp som tog 1,52. Jag tyckte det var dyrt. Jag fortsatte in till Vista och fick tag i en som jag tror var Gulf 1,42. Där fyllde jag och sen körde jag uppåt nordväst på 30an där till Svinarum. Jag körde västerut till Vaggeryd. Den var en ganska nylagd asfalterad väg, så den var fel på kartan. Den är bättre än det syns där. Jaha, sen så körde jag norrut till ja, då till nordväst var det, till Bonstorp, mindre grusväg. Jag körde mera västerut till nedre Önneryd, men lite tidigare svängde jag till höger på 26an. Jag körde upp till Ryd nära Jönköpingsvägen. Jag körde vänster upp till Bottnaryd. Och jag körde åt väster till Strängsred. Jag köpte in lite mjölk där. Och nu är jag tillbaka på det där stället jag var på för några månader sedan. Med lite rinnande vatten och ganska fridsamt. Jag har tvättat av mig lite grann i bäcken här. Även om inte flödet var så starkt nu som det var då i midsomras. Jag ska väl sätta på maten så småningom. Ja, 10 minuter efter jag sa det så började det att regna. Och det höll på en 20 minuter. Och det var skönt med regn, för det svarade jag på kvällen. Sedan så åt jag då fiskbullar. Jag tog persiker efteråt. Jag hade lite bananer och tomater också. Jag köpte också en liten mjölk här nere vid Stängsred eller vad heter det borta. Nu är klockan 9:30 och det är ju fullständigt svart. Jag är inte riktigt, men hela på. Och det är tydligt att det mörknar mer och mer nu på kvällarna. Jag ska ta och ja, jag har läst foto som jag köpte. Och där står ju en hel del smått och gott. Då kan jag också säga det att jag har kört cirka 22 mil idag. Ja, jag sitter här och lyssnar på TV2s porrsutsändning. Klockan är 4:55 på torsdag. Och jag har kört en hel del sen sist. I morse så bröt jag upp från övernattningen med lilla bäcken. Jag körde söderut till Köttkulla, österut till Mölseryd. Jag körde fortsatte österut till Smålandstaberg, där jag var uppe på bergstoppen mot en avgift av 1,50.
jag såg också de här alla medeltidsstenarna som stod på stället förut. Eller? Jag minns just då jag såg dem för 6-7 år sedan också. Jag tog några foton på dem, liksom uppe på berget. Sen körde jag upp till vägen till Nässjö, till Tenhult. Jag körde då till Forserum. Och så tänkte jag inte köra längre. Eventuellt morgondagens hemkörning skulle för lång. Utan jag körde söderut till Malmbäck. Jag var inne och handlade lite. En tidning, kaviar och någonting mer. Jo, det var en slags konservfrukt. Sen körde jag tillbaka några kilometer på samma väg norr om Malmbäck, ungefär Sundarp. Stod där ju på höger sida. Jag körde in och har fått en äng här som jag kan rå över själv. Och cirka 50 meter ifrån så ligger det en liten sjöliknande vattensamling. Vattnet är inte så rent, det kan jag inte säga. Men det är dock vatten. Jag tänkte gå ner och tvätta fötterna egentligen. Och därefter så är det väl tid för att sätta på middagsmaten. Det är också hjälpar och lite blandad frukt efteråt. Ja, det skulle väl vara fredag då. Om min tideräkning är riktig. Det är lite svårt att hålla reda på dagarna. I alla fall så stiger jag upp. Jag hade ställt väckarklockan på 7 så att jag inte skulle sova allt för länge. Jag talade också med några ord med markägaren där jag låg över. Han kommer att köra med en jeep med gamla bredor som han slängde där i ett hål en bit ifrån. Och han frågade om jag försiktig med elden, för det är torrt i marken. Okej, så ja. Och han körde ju igen då. Sen idag som sagt var så var jag klar med uppstigningen och gjort mig i ordning och 8 så körde jag därifrån. Jag körde ifrån Malmbäck där västerut Ödestuge till E4 som var född norrut till Jönköping, och det är alltid ett trassel när man kommer in på rätta vägar, tycker jag. I alla fall, jag kom in på nummer 40 till Göteborg och har kört den förbi Ulricehamn, förbi Borås. Och sen tappar jag kartan här. Förbi Borås som sagt var. Och en mil förbi där finns en plats som heter Gespol, enligt vägvisan där på vägen. Jag körde in där och bara en cirka 500 meter så finns det en möjlighet att köra in och få sig en rastplats om det kniper. Jag tänkte köra vidare på den vägen. Det gör ju en slinga bort till Buva och så kommer jag ner på E40 igen vid Bollebygd. Och det är ju den vägen som man ibland kan köra ifrån Bollebygd till Alingsås. Som sagt, var klockan är nu 10:45. Jag har käkat lite grann med mjölk och plockat ihop lite saker som måste vara upp i lägenheten när jag kommer hem.
Så jag tar nog ingen vidare rast på den här turen. Där står han i litteraturens hegn, som det orientalske spørgsmålstegn. Og med stor øvnukken hans isekroner, og dybt af imperiørerne knæles, læser han nu lat. Ja, det høres ganske bra her oppe på en kulle i trakten av Bollebygd på vägen till Hyssna. Körde jag cirka 5 kilometer och det är den 8:e i 8:e. Jag körde ut i den heta värmen ifrån Göteborg och jag körde alltså Boråsvägen hit ut till Bollbygd. Ganska mycket trafik, men det blir mycket mindre när jag körde in på den där vägen. Jag tittade på några platser tänkbara, men denna var den bättre. Jag körde upp hit. Ganska mycket blåbär och hallon finns det också. Och jag ser att lingonen börjar komma. Klockan var 6 när jag körde hem från Göteborg. Och jag var här uppe nu och cirka 7:30 ungefär. Och jag var ute och plockat lite bär och sånt där. Och gjort i ordning. Jag ser på kartan här att exakta platsen heter Grönbo. Fast på motsatta sidan av vägen då förstås. Metern ifrån Göteborg stod på 24:56 och nu står den på 24:61. Ja, middagsmåten den kallnar lite. Under tiden så ska jag berätta om vad som har sig tilldraget under dagen. Vi körde alltså ifrån övernattningen vid Grönbo där. Och där fick jag mycket mer både blåbär och hallon när saken är klar. Och även lingorna börjar komma nu. Jag körde ner till Skene. Jag körde upp förbi Örby och ner på sjöns högra sida. Förbi Törsvik och till Hyltesnäs. Hyltens kulle efter vad det stod på tavlorna där. Jag körde fram det till den gamla nerbrunna jaktstugan som Siton hade byggt där en gång i tiden för många miljoner kronor. Han hade fört upp tusentals lass med jord och gjort väldigt fint med murar. Och utsikten var ju kolossalt fin, så högt som det var där. Det var sightseeing som sagt. Det var gästbok där massor av folk hade skrivit in sig också. Så det får jag verkligen rekommendera. Sen gick jag ner. Till sjön där nere där han låg. Och det visade sig att det var ganska lite folk, så jag hoppade i och tog några härliga bad. Sedan så körde jag vidare då. Jag körde västerut, mjölken var slut och jag måste ha lite ny mjölk. Jag fick köra fram till Horrid och det fick jag mjölk i en kiosk. Sen körde jag till höger via Gunnsäter och där fick jag se en campingplats som jag kunde använda. Jag skrev ett kryss på kartan just det för det. Jag körde fram till Älvsred och söderut, ja, sydost till Gunnar på Ätran
Och sen körde jag snett upp till höger till Bälshult. Och sen på höger sida av sjön som ligger där. Och där stannade jag till bakom min bro nära vattnet. Men det var inget bra ställe. Det var flygmyror som irriterade mig. Så fick jag vidare en kilometer bort. In i en liten skog som låg betydligt högre. Och det fanns inga insekter alls. Så det var utmärkt att ligga där. Sen på söndagen så körde jag upp. Jag tänkte väl besöka Badsjön igår igen. Jag körde upp så jag kom till Jöbäck. Och jag tog närmaste väg uppåt, Öxabäck, västerut, Torstorp. Och sen var jag framme vid Hyltenäs. Och där var jag framme klockan 9. Jag hade startat vid 8 tiden på morgonen. Där fick jag också flera bad. Och klockan var 1 när jag körde västerut. Och via Skene och Härryda körde jag till Göteborg. Ja, så var den utflykten slut. Och en sak fick jag i alla fall lära mig. Och det var att inte stanna till nära vatten på sommaren under senare hälften av juli. För då är tydligen dessa flygmyror utvecklade. Inte närheten av vatten. Och det fanns inte något tillstymmelse till insekter. Så det är tydligt det att så här i juli, i början på augusti, ska man inte lägga sig nära vattendrag. Tydligen inte slut på småfåglarna i skogen. Så här lät det när jag gjorde en biltur den 4 juni, den 7 juni var det, 75. Jag kör ut 7:50 på morgon. Jag kör ut vid Kungsbacka. Och söderut E6:an till Falkenberg där jag steg av och tog några foto på den gamla stenbron som bröt bröder älven där. Sen körde jag västerut alldeles utanför Falkenberg på väg 150 på väg till Torup. Och jag har tagit en rast med kaffedopp och det är fint och skönt väder, klart och ganska skön temperatur. Jag körde genom Torup, jag körde upp 26:an till Hyltebruk. Jag tog ett kort på en å som flöt fram det rätt så vackert i solskenet. Jag gick av ifrån Hyltebruk söderut mot Femsjö till Lidhult. Jag körde ner till
Osen dimshult och till Lönekulla. Förbi Skin och fram till Ljungby som man körde igenom. Vi gick av till höger in på 25-mans väg. Och jag har tagit en ny rast emellan Tutaryd och Ryssby. Detta är 2 timmar senare. Jag körde ifrån rastplatsen där. Jag körde också in på vägen mot Sälleberg. Se på de tidigare rastplatserna jag haft förra året. De var ju precis som tidigare. Jag tog några bilder på kvarnen. Jag var också framme och tog ett par, som jag hoppas, bättre bilder på den gamla bäcken som rinner bakom. Och sen kör jag tillbaka och fyller på 15 liter bensin med en självtapp. Och nu har jag kört hit emellan Ryssby och Tutaryd, ja, till en plats som jag tidigare upptäckte. Och jag har satt på maten. Grönsakssoppa och så en burkpersiker efteråt. Och klockan har blivit 5:20. Det var lite mulet tidigare idag. Annars har det varit varmt. Och det lovar gott för kvällen. Klockan är 8 på kvällen. Och jag har som sagt kört till den förutbestämda platsen. Ifrån Tutaryd sett så är det på höger sida. Och körde in där det stod liksom ett triangelformat varningsmärke med en lodrätt streck. Där stod också skogsväg. Där förekom en vägskylt med skjutbanevägen också. Vi har lite trevliga fåglar i träna här. De tar sig en liten sångstund innan de går och lägger sig. Och jag har ju snart blivit aktuellt med det mellan också. Jag har riggat upp med bädden i bilen. Och jag har lagt den här vikbara stolen fram under fötterna som stöd in under främre delen när jag ligger. Det har ju varit ett tomrum där förut. Det blir kyligare nu. Det är 10 grader. Men klockan är 9. Och det tycks bli lite svalt i natt. Man får väl följa upp det där. Se hur man lämpligast kan rusta sig för såna här lite svalare nätter. Morgon.
sker. Solen kom bakifrån och värmde upp bilen. Jag tog en kontroll vid 2-tiden. Och då var det 12 grader inne i bilen. Det var säkert lägre utanför. I alla fall så gick ju placeringen bra. Jag kom på det att jag ska ha någonting under fötterna där. Jag lade den här stolen som sagt var fram till. Men det blev väl trångt med fötterna. Jag tänkte sedan på morgonen att jag skulle skjuta tillbaka stolen lite grann åt bakdelen till något tak. Därmed så får jag större utrymme för benen fram till. Jag hade i natt också en kartong liggandes som huvudstöd. Och den låg då på baksätet. Det gick också relativt bra. Klockan är nu 20:08. Jag har fått lite kaffe och smörgås. Och då får vi se hur jag tar vägen hemåt. Ja, avståndet mellan den här övernattningen och Tutaryd, den var väl bara cirka 1,5 kilometer till Tutaryd kyrka, så det var inte långt. Jag körde fram till Ljungby och norrut E4 till Värnamo. Och nu har jag kört cirka 1 mil norrut när jag har stannat för en kafferast. Gårdagens körsträcka var cirka 28 mil. Ja, jag håller på och äter här. Och här är det skuggigt och fint. Så det har varit ganska hett idag att köra. Jag körde. Nu ser jag på skottan här. Från Värnamo till Skillingaryd. Jag körde västerut till Öreryd. Sen körde jag via Stengårdshult. Det var en sjö där uppe som var ganska sevärd med stora fina utsikter. En mycket vacker bit emellan Skillingaryd, Stengårdshult och Öreryd. Sen har jag då åkt mera västerut. Så jag har kommit några kilometer ifrån Tranemo. Och på den vägen kör jag hemåt. Emot Kinna och Skene. Jag kommer bara fram vid Härryda och sedan Göteborg. Slut. Det är den 14 juni.
Och jag körde hemifrån Göteborg klockan 7:45. Och skulle mera norrut den här gången. Det var lite besvär att komma ut på 45-ans väg. Via Koltorp och Gamlestaden. Där det är massa krokar och krökar. Jag får ändra på det nästa gång. Jag kör i alla fall vidare till Trollhättan. Jag hade uppsikt på sidorna där, men det finns inga nämnvärda möjligheter för raststäden. Jag körde genom Trollhättan då. Sen är det bara en halv mil kvar till Vänersborg. Och trafiken var ganska livlig. Och asfaltbelagt och fint var det på vägen. Vädret har betydligt svalare idag, lite snarare svalt väder, men ganska blåsigt. Klockan är nu 12:55. Jag stannade till i Mellerud. Jag köpte lite saker till måltiden. Så körde jag till Holm kyrka och såg till graven där. Jag vattnade och trattade ut lite på graven. Sen körde jag vidare. Tänkte att få mig en plats lite inåt landet där i väster. Det måste tydligen vara lite mer skogstrakter. Omkring Mellerud där det är faktiskt ganska tunnsått med rastmöjligheter. Överhuvudtaget ända till Mellerud och så. Jag körde in cirka 3-4 kilometer norr om Mellerud på vägen till Hoverud, och här har jag stannat till. Här är mitt bättre skogsterräng och jag har fått mig en kopp och tänker att köra mer västerut. Jag vek av ifrån Hoverudsvägen och kom in på vägen som gick till Bäckefors. Och jag körde nästan fram till Bäckefors, men innan så körde jag till vänster, 172-ans väg, alltså söderut, och cirka 7 kilometer från Bäckefors så körde jag på högersidan in till en virkesstabbe, och där bakom det var en liten fin gräsäng som jag kunde ställa mig på. Det är lite blåsigt som sagt var. Det hörs kanske ett sus i grantopparna här. Annars har det varit växande molnighet. Det kom några små stänk vid sådär 17:30 ungefär när jag åt middag. Det var grönsakssoppa och inlagda päron. Så det har varit utmärkt med hela turen här. Klockan är nu 7, några minuter över. Jag har lyssnat på radion. Och så har jag gjort några experiment med bädden igen. För det så vill man ju alltid ligga så bra som möjligt. Då har jag skjutit tillbaka framsätet bakåt. Jag har lagt den platta kartongen i baksätet. I anslutning till främre ryggstödet då. Så de kom plötsligt in till varandra. Sen där framme under fötterna har jag ställt den större kartongen på kant upp och ner. Så att den stödde gummimadrassen underifrån. Så att inte fötterna gled under fram emot motorn där. Utan det blev stopp där framme vid fronten. Det gick ganska bra på så vis. Jag fick en mer horisontell liggställning.
Nu är det morgon, klockan är lite rutta. Jag har nej, hon är till och med 9 snart, 10 minuter igen. Jag har plockat ihop det hela, fått lite kaffe i mig. Och det börjar komma fram lite sol. Annars har det varit lite kyligt morgon. Inte så länge jag låg, men när jag kom upp så var det lite kyligt. Jag tog på mig den bruna tröjan som jag hade med mig. Det var skönt. Och det vindar lite grann idag också. Nu får jag se, jag får köra omkring lite grann här. Och nästa rast då får vi väl se vart färden har gått. Ja, jag kontrollerar hur rastplatsen har legat. Jag körde ut till 172an och körde då enligt kartan norrut till Bäckeforsvägen där. Och fram till vägskälet alltså, 172 slutade, så var det cirka drygt 6 kilometer. Och det var en liten backe upp där också vid avtagsskälet där. Stigen är lågvirkesstabbar, men de kan ju försvinna så småningom. Annars stod det nog på kartan rätt markerat med ett kryss just där vid vägen. Klockan är 1. Vi har kört en del sen sist. Jag körde alltså söderut. Nej, det gjorde jag inte. Jag körde upp till Bäckefors. Sen körde jag ner till Dals-Råstock. Därifrån körde jag söderut. Och körde jämsides med Kroppefjäll och tittade på det eventuella höga. Men det var inte så mycket att se, fast det var ganska vackert med en sjö som låg där. Jag körde söderut där. Och kom fram till Frändefors på den vägen. Jag körde ner till Vänersborg. Och så då till Vargön, jag körde fram vidare till Grästorp. Och där tänkte jag och köra söderut, det gjorde jag. Frömmestad, kyrkan där. Jag körde vidare ner till Nossebro. Och på Nossebro har jag nyss lämnat. Och är på väg till Sollebrunn där. Och som sagt var det på hemväg tänkte jag ta ner förbi Gräsnäs och ta mig ut till E4 och hemåt den vägen. Ja, det är midsommardagen den 21. Och jag passade på tillfället i det fina vädret och körde ut. Jag körde hemifrån klockan 9. Kanske en kvart över. Och kilometermätaren stod på 2225 mil. Vi får se var den går imorgon kväll. Jag körde åt Borås till. Jag körde inom Borås på 154-ans väg. Fram där via småvägar till förbi sjöarna där till Ronneväg. Och lite vidare fram till ett ställe som heter Köttbulle. Och till vänster där ligger ett ställe som heter Tokared. Och strax in till där har jag en plats på lut.
Klockan är bara ett och jag hade en kopp kaffe för en halvtimme sedan. Och så kör jag lite runt omkring och ser hur det ser ut här i trakterna. Ja, så låter det när det kokar. Middagsmaten. Det är frikadeller och kålsoppa som jag har på värmen. Och jag har stannat till här på sidan av vägen. Det blir inte den gamla som jag tänkte tidigare på dagen, utan jag fortsatt och kom till en ny plats. Den är en bit ifrån vägen den också. Och jag ligger nära in till en liten kärn med rinnande vatten och lite smått och gott. Så jag har ju tillgång till tvättvatten om inte annat. Som sagt, klockan är 5 och jag har riggat i ordning i bilen nu. Och då brukar det bli en liten vilopaus här när maten håller på och kokar. Jag har satt ner en burk med dessert, det är jordgubbar. Nere i det rinnande vattnet här bredvid. Jag ska snart gå och hämta upp det, så är det svårt och skönt så jag ska ha det. Jag ser att idag har jag kört cirka 13 mil. Och det är ju inte så farligt. Ja, jag ska gå fram till bäcken här ett slag. Så får vi höra. Vi kan höra vad det rinner någonstans. Ja, här är vi. Vi är fram till vattnet. Och det är väl cirka 5 meter brett. Och kullerstenar är det. Det blir lite ström på så vis. Jag ska hämta en handduk, så ska jag ta med en kall avrinning. Det kan vara skönt att se på kvällssidan. Ja, det är lite fåglar igång. Klockan är 7:50. Och jag har varit uppe en timmas tid ungefär. Solen tittar fram ganska tidigt. Och nu är det strax så varmt så att jag fick flytta på bilen. Det är ett skuggigare ställe. Annars var själva natten lite kylig. Det är något som är skillnad mellan dag och natt som är soliga dagar. Sedan har jag tagit mig kaffe nu och jag funderar på att göra ett prov med bäddningen på golvet ute i bagaget. Se hur det utfaller, om det kan vara mycket besvärligt eller om det rent av går att använda. Jo då, det gick allt att använda om vi skulle knipa. Vi får se nästa gång om man inte gör på det sättet. Klockan har rabbat iväg till 11:30. Och jag har ju inte gjort någon direkt brådska. Igår så tog jag en del foto med stillbilden. Och då har jag kört smalfilm i bäcken där. Tagit lite slender. Och sånt där som finns i vatten. Här är soligt och fint idag också. Och jag sitter här och solar mig på en liten bärbar stol som jag tog med mig. Och det är bara skönt här i solen. Jag kör väl iväg i alla fall en halvtimme.
och se vad som blir för resten av dagen. Ja, här var det med kaffe. Jag körde upp ifrån nattens rastplats vidare norrut. Jag passerade Jönköpingsvägen. Jag passerade ett ställe som heter Vrån och norrut till Kylingsred, Kylingared. Och därifrån har jag kört västerut till Timmele och vidare till Hökerum. Och halvvägs där har jag stannat här nu då. Det är ganska gassigt idag att köra bil. Så jag tar till skuggiga platser och sträcker ut rasterna. Jag tänkte vara hemma lite på eftermiddagen när solen står lite lägre och det blir lite mer svalare att köra. Sen kör jag väl vidare på mindre vägar. Vi har ju Fristad. Och därifrån så kan man ju köra mera väster. Man kommer till Sandhult till exempel. Och som sedan sluter an till Boråsvägen där. Den här weekendturen har varit mycket lyckad tycker jag. Dels så har den inte varit så väldigt lång. Och man har ju sparat både möda och bensin. Man bör ju i första hand undvika de skogfattiga trakterna med odlade åkrar och så. Det finns sällan möjligheter att stanna till. Däremot så kan man se på kartan var man har lite skogsmarker. Och där brukar ju finnas uppkörningsvägar för timmerbilar och mindre körbara små vägar som man kan köra in på.